Rivningen av Fokushuset, Malmbergets landmärke, är i full gång. Och det är med blandade känslor bland de boende. Hur känns det här för dig idag? Det känns hårt, tufft. Allt som man har levt med hela sitt liv försvinner. Jag måste se det här med egna ögon, vad som händer. Annars blir det som inte riktigt sant. Jag har bott här i hela mitt liv. Med den här stora grävmaskinen så klipper vi ner byggnaden i små bitar uppifrån och ner. Absolut säkraste metoden man kan göra det på. Varför spränger man inte? Det blir så mycket vibrationer, så vi vet inte riktigt vad som kan påverkas av dem. Det finns ju mycket sprickzoner här sen tidigare, så man vet inte riktigt hur det påverkar, och då vågar man inte spränga.